Hej, jag heter Louise Sjöström och arbetar på Glerups som läromedelsutvecklare för matematik F-3. I den här filmen får du en kort genomgång av innehållet i Prima Matematik Digitalt läromedel för 1-3, till lärardelen. De pedagogiska tankarna bakom Prima Matematik är Tydliga mål, både för elev och lärare. Utvecklar elevernas förmåga att reflektera och kommunicera Tydlig arbetsgång som gör det enkelt att individanpassa Och tydligt och användbart lärarstöd I detta digitala läromedel arbetar eleverna övervägande med självrättande övningar som de kan göra så många gånger de vill eller behöver. Du som lärare följer elevernas arbete under elevresultat. Det gör att du har bra koll på vilka uppgifter eleverna har gjort, hur det har gått för dem och dessutom sparar du tid genom att du inte behöver rätta. I de övningar eleverna behöver visa sina lösningar är övningen av typen Ladda upp en bild. Det är enklast att göra på en iPad men fungerar bra att göra med en dator också. På några ställen behöver du skriva ut arbetsblad. Det gäller övningar som inte fungerar i ett digitalt läromedel. I lärardelen hittar du som lärare pedagogiska kommentarer, liksom kompletterande kopieringsunderlag, samt möjligheten att skapa extra färdighetsträning. Jag har valt att visa prima matematik 2, men år 1 och 3 fungerar på samma sätt. Jag befinner mig nu i lärarmaterialet för prima 2. Då går jag in på bedömning och matriser, och på bedömning och matriser finns det något som heter diagnoser. Till Prima finns det terminsdiagnoser, en diagnos för varje termin att skriva ut. Kapitel 1-5, till hösten. Kapitel 6-10, för våren. Under bedömning hittar du en självvärdering som är ett underlag för att låta eleverna värdera sitt eget matematikkunnande och för att visa vilken tilltro de har till sin egen förmåga, det finns en självvärdering för varje termin att skriva ut som PDF. Kapitel 1 till 5 och 6 till 10. Under matriser hittar du tre olika matriser. Ett som visar centralt innehåll och kunskapskrav kopplat till kapitlerna i Prima, ett syfte och kunskapskrav samt förmågor. Och alla matriserna finns som kopieringsunderlag och lämpar sig mycket bra att ha som underlag vid utvecklingssamtal. Här kan du tillsammans med elev och förälder följa kunskapsutvecklingen och dessa går att skriva ut som PDF. Jag går tillbaks till min innehållsförteckning i lärarmaterialet här finns något som heter arbetsblad. Detta är uppgifter som inte går att göra digitalt. Dessa finns som pdf-er att skriva ut. Här hittar du också kopieringsunderlag. Dessa går bra att skriva ut och använda som extra uppgifter eller som läxor. Jag ska nu visa hur du som lärare kan använda dig av lärardelen parallellt med elevdelen. Jag skiftar enkelt genom att klicka på E som betyder elev eller L som betyder lärare. E som elev, L som är lärare. Nu är jag i Prima år 2 i kapitel 1 kojbygget. Genom att klicka på pilen som är delad. Här. Kan jag få det vi kallar för delad vy? Då kan du som lärare se både elevdelen och lärardelen samtidigt och klicka dig fram sida för sida. Detta har du stor nytta av och kan läsa om syfte, arbetsgång, samtalstips och lös lösningsmodeller. Här har du hela lärarhandledningen digitalt. Här är samtalsbilden till kojbygget med tillhörande frågor och kapitlets mål. Du klickar dig vidare med pilarna. Där i lärarmaterialet och där i elevmaterialet. Detta är Mattelabbet. Sedan följer elevernas uppgifter, talraden 0-100 och här har vi elevernas uppgifter, talraden 0-100. Du stänger den delade vyn genom att klicka på krysset uppe i den gula listan. Genom att klicka på raderna längst till vänster så ser du var innehållsförteckningen i lärarmaterialet. Du kan arbeta på samma sätt genom alla de tio avsnitten. Färdighetsträning den här färdighetsträningen kan du lägga in individuellt i elevernas digitala läromedel, skicka via mail eller lägga på en blogg eller liknande. Färdighetsträningsuppgifterna går även att skriva ut. Du hittar dem här. Här väljer du vilka räknesätt du vill eleverna ska ha, vilka alternativ och hur många försök de ska ha. När du trycker på generera uppgifter skapas en länk som du kan lägga i ett mejl, på en blogg eller skriva ut det på papper. Nu är jag tillbaka på översikten i lärarmaterialet. Under 2019 reviderades den tryckta prima matematik som vi kallar för nya prima matematik. Denna upplaga stämmer inte överens med den här digitala prima det kan vara bra för dig att veta eftersom vi ibland får frågan om man kan kombinera den tryckta och den digitala Prima. Det kan man naturligtvis göra men den stämmer inte överens. Vi har valt att ta några nyheter från nya Prima och lägga den här i den digitala lärardelen och jag vill nu visa dig några av dessa nyheter. Här i Aktivitetsbanken finns aktiviteter kopplade till målen som du kan göra med dina elever både inomhus och utomhus. Om aktiviteten passar utomhus så finns det ett löv i kanten. Här har du en aktivitetsbank till varje kapitel. Målet för aktiviteten ser du här och om det är ett grönt löv passar aktiviteten att göra utomhus. I denna boxen finns det något vi kallar för problemlösningsbank här finns problemlösningsuppgifter som du kan lösa på till exempel mini whiteboards eller vanliga vita papper. Arbeta gärna enligt EPA-modellen. Välj så många uppgifter som passar dig och din klass. Dessa är också kopplade till målen. Här är det mönster och eh, så här ser det ut i lärarhandledningen. Välj så många som passar dig och din klass. I denna boxen finns det begrepp. Här har vi samlat alla begrepp för årskursen och du hittar den i en begreppsordlista i ord och bild. Denna finns som PDF att skriva ut, kanske förstora och sätta på väggen, eller klippa isär och använda som kort och låta eleverna förklara olika begrepp för varandra. Här hittar du minilektioner. Detta är digitala genomgångar kopplade till målen. Med hjälp av dessa får du igång samtal med dina elever och du får syn på vilka strategier dina elever har. Minilektionerna bidrar till ko kommunikationen i klassrummet. Vi tror att minilektionerna kan vara till stor hjälp vid dina genomgångar. Om du har vikarie i klassen eller om någon elev är sjuk eller ledig. Då kan du dela minilektionerna genom att klicka på länken Dela och välja hur du vill dela det. Via Classroom eller till elevens mail. Tänk bara på att den du delar det med måste ha en aktiv licens för Prima. Här finns alla minilektionerna sorterade i alfabetisk ordning efter målen. Du kan enkelt välja vad är det du ska gå igenom idag, till exempel symmetri. Då finns det tre mini-lektioner om symmetri, som bildspel som du använder dig av i klassen. Detta sparar dig mycket tid. Nu har du fått en genomgång av Prima Matematik, digitalt läromedel för 1-3 lärarmaterialet. Avslutningsvis vill jag skicka med dig tre saker du inte får missa när du jobbar med Prima Matematik digitalt. Du kan följa elevernas resultat och enkelt individanpassa, vilket spar tid. Missa inte heller terminsdiagnoserna och elevernas självbedömning som jag visade i början. Minilektionerna som ger dig färdiga digitala genomgångar sorterade efter målen. Vill du ha mer hjälp kring olika funktioner så finns det en bra supportsida på glerups.se. Vill du veta hur elevdelen till Prima Matematik Digitalt Läromedel fungerar och vilken hjälp du kan få av den så titta på filmen Prima Matematik Digitalt Läromedel 1-3 Elevdel. Lycka till!